Vi har ett fantastiskt tätortsnära landskap norr om Motala. Vi vill med den här videon försöka förmedla en helhetssyn på landskapet i norra Vätterbygden. För cirka 650 miljoner år sedan bröts kontinentalblocket Baltika loss från superkontinenten Rodina och en gravsänka bildades genom en förkastningsbildning. Sediment kallat Visingsöformationen sänktes ner i gravsänkan. I denna gravsänka blev sjön Vättern till. Det som gett vårt landskap de former som framträder idag är i huvudsak en påverkan från senaste istiden. Vår trakt ligger i den så kallade mellansvenska israndzonen där inlandsisens avsmältning stannar upp för cirka 12 000 år sedan. Vi börjar presentationen av vårt landskap vid Vättern och Motalabuktens öreservat. En fjug med fyr har varit viktig för tidig betydande sjöfart. Som mest har det bott 17 personer på ön. Från Fjug följer Ärkerna, Sandön och Åholmen som alla är en del av buktens öreservat. När vi kommer in mot land vid gården Lillahals och sedan följer Vätterns östra strand upp mot Lemunda kan vi se exempel på Vätterns egna bergart, Visingsöformationen. Här finns bland annat konglomerat och sandsten. Invid stranden fanns förr små stenbrott för tillverkning av kvarn och slipstenar. Ut med Lemundavägen som följer Djurkällarplatåns terrasskant karaktäriseras landskapet av ett stråk av storgårdar med herrgårdskaraktär och herrgårdarna Norra Freberga och Lindenäs. Jorden är bördig av isälvssediment med inslag av postglacialt silt. Stråket med storgårdar fortsätter från Gatugården ut med Lemundavägen och passerar den stora slättbyn Djurkälla. Landskapet vid Lemundavägen utgör en gräns mellan skogslandet i norr och Östgötaslätten i söder. Djurkälla karaktäriseras av det öppna, flacka landskapet med fantastiskt fina utblickar ned mot Vättern. Från Djurkälla, Frälsutjord och Åvik ligger fritidsområden ner mot Vätterns strand. Skogsridån i öster i området är en mycket viktig grön korridor mellan Vättern och Djurkällarplatån. Sträckningen används flitigt av ryttare och fotgängare. Vidare norrut, nära riksväg 50, ligger Kärsbygård, där också en större ridverksamhet bedrivs. Vi följer Kärsbyån. I Kärsbyån leker harr, flodnejonöga om våren och öring under senhösten. Mot Bromma gård passerar vi Brommaskogen, som liksom Kärsbyån har ett naturvärde motsvarande ett naturreservat. Bromma gård är den av ensamliggande storgårdar med herrgårdskaraktär som direkt gränsar mot Motala tätort. Djurkällarplatån är ett 5 kvadratkilometer stort isälvsdelta som består av ett åsnätverk med åsgropar och dödisgropar. Deltaplatån är unik i sitt slag och är utpekat som riksintresse för geologin. Efter laga skifte 1848 till 51 fick 4 gårdar av 13 gårdar vara kvar på bytomten, medan övriga utflyttade gårdar blev utspridda långt indragna från Lemundavägen för att komma så nära de nya ägorna som möjligt. Under 11
200 år har människan påverkat det här landskapet som fortfarande mycket försiktigt är exploaterat med byggnation kring existerande gårdar trots närheten av tätorten Motala. Stora delar av det landskap vi nu visat hotas att förstöras av exploatering som inte stämmer med miljölagstiftningen. Motala kommun har många bättre alternativ till sin bostadsplanering. Kommunen har nu startat arbetet med att upprätta en detaljplan för jordbruksmarken som Riksbyggen köpt. Vi har markerat det området med röda linjer. Vi kommer att göra fler videos och beskriva vår kritik ytterligare. Prenumerera gärna på vår videokanal och dela med dina vänner.